Hej! Idag lockar vi till oss fjärilar. Välkommen till Trädgårdshacks med GardenR. När det faller ner en massa plommon så brukar jag bara krafsa ihop dem liksom i solen. För fjärilar älskar lite så här soljästa plommon. Ja, en annan geting kommer också, men då håller de sig ifrån fikabordet. Så ut med lite plommon så kan vi se vad det kommer för trevliga insekter. Så lockar de dem till trädgården, sen flyger de ut över allt annat också. Lycka till!